besök av en mästarinna. För så här var det i helgen när det var innebandyfinaler. Att man kunde testa och gå ner i jägarvila. Du vet, ryggen mot väggen och så ska man stå så här hur länge man kan. En och en halv timma stod 11-åriga Josefin. Nu sitter du på toaletten där. Och det kan man jämföra med att några av Sveriges bästa idrottsmän och kvinnor, de klarar runt 10 minuter. Och det är bra. Och det är bra. Och vi blev lite impade och sa, välkommen hit. Josefin, välkommen hit. Josefin är alltså Eklund, vänsterforward i innebandylaget Små IF från Stora Mellösa utanför Örebro. Visst fick jag allting rätt nu? Ja. Ja. Jag har skrivit ner allting för att jag tänkte att det kunde vara kul att berätta lite grann om det här. Mycket bra. Vad var det som hände i helgen? Jag åkte på SM i innebandy och så testade jag att stå. Och så klarade jag så väldigt länge. En och en halv timme, det är helt galet. Hur har du tränat det här? Jag har inte tränat jättemycket på att stå i jägarvila, men jag brukar vara ute och springa och spela fotboll och så. Ja, det är ju grymt starkt. Pappa Björn är med också. Mm. Vad säger du om det som hände? Det var en riktig överraskning. Jag satt på läktaren och varit uppringd av en annan ledare. Kom snabbt, din dotter håller på att slå rekord här. 40 minuter har hon suttit i jägarvila. Ja, och jag tänkte att nu är det bråttom. Kuta ner på någon minut så var jag nere och så satt hon i 50 minuter till. En och en halv timme. Ja. Men vi jämför lite till det. Vi jämför lite med de bästa som finns i Sverige. De som brukar tävla i tv-programmet Mästarnas mästare. Så får ni en uppfattning om hur bra det här är. Magdalena Forsberg till det. 12.59. Ja, Anna Lindberg. 12.57. Och Ingmar Stenmark. 10 minuter och 40 sekunder. Ska vi spöa de tiderna bara här i Nyhetsmorgon? Mm. Kom. Vi sätter oss här ett tag, du och jag, Josefin. Så får du ge mig några tips. Oj, oj, oj. Okej, 10 minuter fixar vi, va? Mm. Ja. Lycka till. Ja. Jag går vidare. Jag kanske kommer inom någon minut. Ja, det tror jag nog att jag gör inom några sekunder. Birgitta Klang sitter med oss här.